Telusgruppens viktigaste fokus under 2026 är på flera områden. Vi ska göra fler förvärv inom samtliga affärsområden. Vi är intresserade av att hitta bra bolag och jag hoppas att vi kommer att leverera det här på flera front. Vi ska fortsätta att arbeta med organisk tillväxt genom att attrahera flera kunder, flera vårdnadshavare till våra förskolor, våra skolor, måltidstjänster och utbildningsresurser. Vi ska förstärka och skapa en långsiktighet och uthållighet när det gäller lönsamhet och finansiell stabilitet. 2025 blir ett bra år, men det gäller att leverera lika bra nästa år. Vi kommer att göra utdelning nu när det är 2025 och vår tanke är att vi ska fortsätta att vara en utdelningsbolag. Utdelningen ska ske långsiktig, uthållig och inte äventyra vår finansiella stabilitet. Vilket vi hoppas att det ska attrahera flera investerare till vårt verksamhet.